Okay, for 45 minutes. I think I try to. I put here 45 minutes and not going over. I mean, when I get going, I know I can just keep going. Yeah. And okay, roll. I'll give you 5 minutes notice. So actually, it is the first time I do this. Det är första gången jag gör detta. And this teaching. Läran. And there was a mistake I made, and it's. Ett misstag som jag gjorde. My notes. Mina anteckningar like är som detta. And I try to see what I've written there. Det är svårt att se vad jag I think I need skrivit. to go and get new glasses. Jag behöver nya glasögon. But let me get back to it. There was the transition from the age of duality or the age of Övergången twins från tvillingarna to the age of Taurus. till oxens tid då. It was around 1300 BC. 1300 före Kristus. 10 budorden skrevs. At that same time, for example, Samma tid. tablets of Hammurabi, or they call Law of Hammurabi. Hammurabis lag eller It was given about 1700 BC. 1700 före Kristus ungefär. Then there was the Roman law. Den romerska lagen. Which was given around 450. 450 BC. omkring innan Kristus då. Then you have Plato. Sen det Platon. Around the same time, Socrates. Och Sokrates. His student. That all happened that period. Allt det hände under den perioden. Where there was this big upheaval. Och liksom tal om detta. Change of things. Ja, nya tidsförändringar av saker och så. So it really is the progressive realization of who God is. Progressiva liksom realisationen eller förståelsen av hur Gud kom fram. When we come from a Taurus to the age of När vi kom från oxen till Aries, tiden av väduren. God reveals himself, I am. Då uppenbarar sig Gud som jag är Jahve eller så. And here he reveals himself as a man in flesh. Här uppenbarar sig som en man i kött. And what happens here? Vad som händer här? It's anybody's guess. Det är vem som helst som får gissa. Gissning då. I wish I just could get 200 years more life. Jag önskar att jag skulle leva 200 år till and då. see what's going on. Se vad som håller på och händer. Men så. There's so much in pack here. Det är så mycket där inpackat här. The coming age of this age that we are ascending towards. Den kommande tidsåldern som vi stiger in i. It's an age of increased spirituality. Det är liksom en ökad andlighet. And decrease of religion. Och minskande av religion. Could Karin, I ask you to give me that back there? Yeah. I show you one note I made. Jag ska visa en anteckning som jag har gjort. Time. För någon tid. I should have picked this up before, but jag skulle ha tagit upp det här innan. But it just shows you how det bara visar hur amazing the creation. Hur otrolig skapelsearbetet är. This time of Aquarius. Den här vattumanstiden has a double planetary rulership. Alltså en dubbelplanetär ledarskap. Because all of these constellations of different planets that rules. Alla de här stjärnställningarna då som styrs. But this one. Denna has Saturn as a planet. De har liksom Saturnus. That is a traditional ruler. Som en traditionell styrare. And there is coming this other planet which is Uranus. Sen kommer en andra planet som heter Uranus. Which is the symbolism of modern ruler. Det är liksom en symbol för modern härskare. Now that Saturn liksom Saturnus is symbolism of structure and form and status quo. Och form och från ruta noll. And Uranus is dedicated är dedikerat to shattering the status quo för att fånga in status quo and creating a new world.
och skapa en ny värld. Where everybody is free and rational. Där alla är helt fria. Rational would mean that you have understanding of right and wrong. Alltså att man förstår vad som är rätt och fel. And you have discernment. Och man har urskiljning. So the gift of discernment grows to a spiritual det växer till en andlig fruit that grows and it develops in us. Växer och mognar inom and oss. Wisdom. Och vishet. That we know what's right and wrong. Och så vi vet vad som är rätt och fel. As humanity. Som mänskligheten. So Saturnus was found by Galileo around 1610. Det upptäcks av Galileo 1610 ungefär. That's what I found. Det har jag hittat i alla fall. And Uranus was first found by Sir William Herschel 1781. Sir William Herschel 1881. You think about that the creation that happened in time of eternity. Du tänker skapelse i oändlighetens tid. Created this har redan skapat in that detta upcoming constellation. På den framkommande sammansättningen av planeterna. Med stjärnbilder. Yeah, that we are part of and at least starting to witness. Vi har åtminstone med att börja bevittna detta som vittne. So enough of that and let's go to that. Nog om detta ska vi titta på. Yes. This happening here, the reconciliation den of här humanity händelsen då med mänskligheten då. And our conversion to become a believer. När vi liksom konverterade och blev troende. Conversation to become a believer. Att omvända sig för att bli icke-troende. Does not mean that we have spiritually grown. Det behöver inte betyda att vi har andlig tillväxt. We have just changed to a mode of believing that God exists. Det är liksom bara ändrat ett läge att vi tror att Gud finns. I think that God has a sense of humor in a sense. Gud har någon slags humor då på något sätt. We read about the spiritual gifts. Om det andliga. Sorry, the talents that are given at birth in Romans 13. Alltså mynten som gavs ut vid födseln Romans i Romarbrevet. Romans 12:3. Romarbrevet 12:3. Det finns det tro. And then there is a faith as a gift. Så finns det tro som en gåva. There's a faith as a spiritual fruit. Och så tro som en andlig frukt. So any living creature, any man, en levande varelse eller människa ren, have received faith. Har tagit emot They tro. Believe in something. De tror på någonting. Even atheists believe ateister tror på ingenting. You need to have a lot of faith to believe in nothing. Du måste ha en del tro för att inte tro på någonting. As a Christian, we choose väljer vi to believe in the creation. Att tro på skapelsen. En skapare. So without God, the atheist wouldn't have faith to believe in nothing. Utan Gud skulle ateister inte ha tro att inte tro på någonting. So anyhow, we get these vi får dessa spiritual gifts. Andliga gåvor. We find them in First Corinthians. Vi hittar det första Korinthierbrevet. I think they start from 12:9. Jag tror det startar från 12:9 tror jag det. If I remember right. Om jag kommer ihåg rätt. And those gifts, by the way, speaking in tongues is a gift. Prata i tungor är till exempel en gåva. So if you don't have that, you can ask for it. Har ni inte det så kan ni fråga om det. And you shall receive it. Och ni ska få. The whole plan that God has here. Hela planteringen här som Gud har i planen. Is for him to make us understand that he's a good father. Jag gör det för att vi ska förstå att han är en god pappa. He gives us what we ask. Han ger oss vad vi frågar. We're not talking about houses, cars and so forth. Vi pratar inte om hus, bilar och så vidare. But now I'm talking about the gifts. Vi pratar om gåvorna. So for us to grow, för att vi ska växa, we can ask, for example, spiritual gifts. Kan vi till exempel fråga om andliga gåvor. And we see into a different dimension of being a believer. Vi ser det liksom en tredimensionellt för att vara en troende. Our faith grows. Tro växer.
at this stage when we på are detta a läge, child. när vi är ett barn. Now we had our first transition period here Det är when we vår första became, övergångsperiod här då. and it oftentimes can be without any big Många tillfällen experiences. utan några stora erfarenheter. And then it can be with experiences. Sen kan det vara med erfarenheter. I had an experience. Jag hade en erfarenhet. When I became a Christian, I thought, well, everybody is going to have some big experiences. När jag blev kristen så To som become a alla hade Christian. någon erfarenhet för att bli kristna. But often Men oftast it is like a progressive realization of the Father. är det som en Of framåtgående inner relation humanity. mellan pappan och Is människan. directly correlating to our progressive realization of or growing spiritually. Det är direkt härledning till vår It's andliga just tillväxt. getting deeper and deeper and deeper as we Det kommer grow. djupare och djupare. So in this stage, På detta as a tillstånd, child, som ett barn, as we said, it's a hope of glory ärans hopp. that we expand the kingdom and help God to Vi ska expand the kingdom. utöka kungariket och vi hjälper Gud att utöka det. So, if we go back to 2 Corinthians Gå tillbaka till andra Korinthierbrevet. 5:17, 17. and we take there. And this is again New Living Translation. Det är en ny I like it because it översättning. Jag gillar den. speaks at the language that most can understand. Pratar på ett språk som de flesta förstår. The fact is that the Bible, real Bible teachers or students who really want to go into nitty-gritty of the word, it's not many percent. Det är inte många procent som vill gå till det här gamla orden. So it doesn't help you much for me starting to speak Greek to you. I can speak. Det hjälper inte mig att jag ska prata grekiska. Jag kan You inte know prata what I mean? It's not helpful for you. Inte You will have hjälper the urge to go and study if you are that way inclined. Du måste ha lust för att studera för att komma dit. Bertil is very strong in that part. He will go deeper on things that you thought, Han var liksom väldigt stark, han ville gå I didn't djupare know in det. that there was something like that. Jag visste inte att det fanns något sånt. But he will dig until he finds. Han skulle liksom gräva tills han finner. But 2 Corinthians 5 Andra says, Korinter 5 säger, this means that anyone who belongs to Christ has become a new person. det betyder att alla de som tillhör Kristus har blivit en ny person. The old life has gone, or Det is gamla gone. livet är borta. The new life has begun. Det nya livet har börjat. And all of this is a gift from God, Och allt detta är en gåva från Gud. who brought us back to himself through Som Christ. tog oss tillbaka till honom genom And Kristus. God has given us this task of reconciling people to him. Och Gud har gett oss den här And uppgiften. that is the job that we have if we want to do something. Reconciling people back to God. Att ödmjuka sig för människor genom Gud. Komma This tillbaka is- till Gud. Försona människor för att komma tillbaka till This Gud. is the only ministry, by the way, that the Bible, the word mentions. Det är det gamla undervisningen med Bibeln Den då. enda tjänsten igen på det sättet. Alltså enda typen av kyrka eller som Bibeln talar om. Ja, det är den enda tjänsten som Bibeln talar om i det gamla förbundet. And all of the activities, whatever activity it is, it's part of being reconciling people. Alla de Way you händelserna här handlar om att överlåta sig. using the gift or the talent that you have. Att använda de gåvorna med talanger du har fått. You have a group of painting pictures or doing Liksom pictures en grupp som målar tavlor och så. in a Christian setting and sharing the gospel and sharing Och the Kristus som scriptures delar and so forth. That's evangeliet your och så vidare. talent and that's your ministry of Din reconciliation. talang och din övergång då. Eller överlåtelse. Ja. By the way, there is no such thing than Christian business. Det finns liksom I inget don't annat know why än I kristna say this. affärer. But the people of the owners of the business are Christian. Men So- människorna med affärer, de är I kristna. hear often this that go and find a Christian business. There is no such thing. Gå as liksom Christian hitta något business. kristet arbete. There's brothers and sisters who are business people.
Bröder och systrar är affärsmänniskor. So the business can be sold to a pagan afterwards. Affären kan liksom vara såld till en hednisk. You know what I'm saying? And then we go and try to get a good deal because the brother we expect to get 20% discount. Anser vi att vi ska ha 20% rabatt. He probably already gives us a good discount. Vi har redan fått bra rea. And we go and screw more. Mer. And we don't realize we take the money from the kingdom because he probably gives money to kingdom from his profits. Vi tar liksom pengar från kungariket för han ger pengar till kungarikets framgång. Förstår ni? So, as a child in the kingdom, kungariket, we are in a stage, ett tillstånd eller nivå called discovery. We discover things. Vi ska upptäcka fas. We discover about healing. Upptäcka om läkande. Eller we discover about, has there been some people raised from the dead? Har vi upptäcka om några har uppryckts från de döda? I didn't know that you can prophesy. Jag vet inte att du kunde profetera. I didn't know that God is a person of miracles. Jag visste inte att Gud är en person med mirakel. Our Father is a good Father. Vår fader är en god fader. We discover this stage. I upptäckarfasen. About salvation. Om räddning. Vi är saved. Räddade. And that has to be in the foundation of our faith. Måste vara hela grunden av vår tro. We are saved. Vi är räddade. Our sins are forgiven. Våra synder är förlåtna. And it's so important this stage. Det är så viktigt detta stadium. It's like building a spiritual house for your spirit. Bygga ett andligt hem, ett hus för din ande. You want that house. Du vill att det huset be strong. Ska vara starkt. You want to have a strong foundation. Så en stark grund. Because they will come as we discover things. Vi upptäcker saker. Later. Senare. If our foundation is not strong. Om våran grund inte är strong. We start asking about our salvation. Frågar vi om vår räddning. Am I now saved? Är jag nu räddad? I did that. Jag tänker på det. You know, month ago, I never been en månad. Shooting with a pistol. Jag har aldrig skjutit med en pistol. So I wanted to learn to shoot a pistol. Jag gick till övningsskjutningsstället då. So första gången. I hit and miss the target. Jag liksom missade målet då. And then I started to get right on the platform. Sen började jag komma rätt på plattformen då. Right? Eller hur? I practiced more. Jag övade mer. So I'm getting pretty good. Ja, bättre. And it was just on the first time. Bättre än första gången då. If you sin, om du syndar, we have an advocate in Jesus. Har vi en advokat i Jesus. Who speaks for our behalf. Som pratar för vår fördel eller vår del. If it should happen that we sin. Om det skulle hända då. Synd kan också vara translated missing the mark. Kan också vara för att missa målet. I missed the mark here. Ja, jag missar målet där. Quite a few times. Ganska många gånger. I still do that. Jag gör det fortfarande. For example. Till exempel. This probably have been in the traffic and I called somebody an idiot who just cut liksom här i trafiken någon som kallar mig för en idiot. That is a double miss. I probably got an idiot and gave a finger the international mark. Internationellt märke då. And I was speeding, probably. So we're getting better. Vi är bättre. But the transition period here. Men övergångsperioden här. It's hard. Den är svår. We discover some rules and ska upptäcka vissa regler. Hur vi ska leva då. You're not supposed to swear every second word you say. Du ska inte stötta att svära varje ord du säger. Which I did. Som jag gjorde. Before. Innan. Now I do it every 10th. Nu är det var 10:e då. We're never gonna get perfect state. Vi kan aldrig födas i ett tillstånd. We get improving and improving. Vi förbättrar och förbättrar.
And that is the idea of the spiritual growth. Själva idén med det hela. Problem we have in a church and in Christianity. Problem vi har i en kyrka och kristenhet. Is that we push people through this stage. Vi trycker människor igenom det här. We push them there. Vi trycker dem to the next stage. Till nästa nivå. And that is the youth stage. Det är liksom ungdomsfasen. And this is a study stage. Det är en studerande fas. Then we start to study the word. Där börjar vi studera ordet. And there's a few pitfalls that I want to mention. Fick liksom några viktiga. But it is exciting. It's exciting time that. Det är mycket spännande tid. Because we not only discover but now we study and we discover the studies bara liksom, that we've been vi studerar också vad vi har upptäckt som vi studerar då. Vi kan think, tro. Do we need to take Bible literally? Ska vi ta Bibeln bokstavligen? I need to write that in a bigger, because it is a very dangerous place to be. Mycket farligt ställe att vara på. So, there is pitfalls in this stage. Liksom gropar man kan falla i där. Fallgropar. And Martin actually talks about this in the book of Eyes Wide Open. Bokstavlig, literal, bokstavlig. And there's a few chapters about this. Finns det några kapitel om det i hans bok då? So, vi tar. No, not so everywhere. We take the Bible literally. Vi tar Bibeln bokstavligen. And literalism och bokstavismen is in a state that we say, ett tillstånd som vi säger, for example, till exempel. Was Jesus a vine tree? Var Jesus ett vinträd? We don't take Bible literally. People use the word I take Bible literally. Alltså jag tar Bibeln bokstavligen. You don't. Du gör inte det? You don't think that the dragon comes from a sea and du tror liksom inte att draken kommer från havet och you don't believe that. Flyger, du tror inte det? It's symbols, it's figurative speaking. Det är symbolik, det är it's actually speaking about the signs of the sky. Liksom prata om tecknen för studiet. And the being pregnant with the child in Revelation, that is also a sign on the sky. You study and you discover things. Du studerar och upptäcker you study saker. And discover. Du studerar och upptäcker. But the thing that you have we have risk here is to take things literally. Men det farliga är att ta det bokstavligen då. And one could be, for example, vad kan det vara till exempel? Christians do not go to the doctor. Kristna studenter ringer till läkaren. Healed. By his stripes I am healed. Jag är helad. I don't need a doctor. Jag behöver ingen läkare. My leg is broken. Mitt ben är brutet. But I'm not going to doctor. Nej, jag går inte till läkare. I don't need medicine. Behöver ingen medicin. I am healed. Jag är helad eller läkt. Well, that's not the way to treat yourself. Det är inte rätt sätt att behandla dig själv. Det gör ont. The literal text, taking the text literally, is dangerous. Är farligt. It says that the head is man is the head of the family. Människan är liksom huvudet för familjen. Try that and see how it goes. Stammar hade liksom gudar. I have 3. Jag har 3. 2 girls. 2 flickor. And a wife. Och en fru. It doesn't work. Det funkar inte. I tried. Jag försökte. When I was around that age. Nej, jag var as på a det. Child. Som ett barn då. So literally, for example, bokstavligt exempel. Take First Kings 17. Första kungaboken 17. 2. Vad ska det? Telefon stops. Let's take that. Då tar vi det. First Kings. Första
Konungaboken eller krönikaboken. Talking about pratar om Lord telling Elijah that ravens will be feeding him. You remember that one? Now the ravens is in Aramaic, sorry. På arameiska då. It's an Arab people, not ravens, not the birds. Yet we read ravens as a bird. Ja, vi tänker ju det som korpar då. Figurative speech. Ett bildligt tal. Idiom. It's an Arab people. Ett idiom på ett arabiskt I don't know if it's they are called in the text ravens because they had black or dark clothing and they looked like ravens. I don't know. Kläder såg ut som korpar eller. But it is an Arabs, not det är liksom ravens. Arabiskt. Taking another one example. The Bible is full of idioms and figurative har massa speech. idiomer eller bildspråk så. And one that is come to mind is Jesus tells in Matteus. Oh, is it in 20? It's 1924 maybe. It takes about 1924 kanske. It's easier for the rich man and the camel go through the eye of a needle than the rich man. Det är lättare för en kamel att gå igenom ett nålsöga än en rik man då. The camel there is actually the Aramaic word. The translation is a rope. It's easier for the rope. Kamel är liksom ett ord för ett rep. Go through the eye of a needle. It's not a camel. The problem is that those two words are almost exactly the same. The alphabet in Aramaic. Camel. There is a little difference. A little prick. Liten skillnad så blir det ett helt annat ord. Difference from them. Så är det. But be careful in this stage to take Bible literally. Learn to understand there is a lot of if you are in a study there's a lot of material that you can learn idioms of that time. Det finns många idiom eller bildspråk som du kan lära dig som var för den tiden då. So then we grow, hopefully. Växer vi och utvecklas. As we are here becoming God's ambassadors as a new creation. Ambassadörer för skapelsen. We become strong. Vi blir starka. In the word. I ordet. Eller ord. And the youth stay strong. På liksom ungdomstillståndet. And win over the evil one in our life. Vi överkommer det onda i livet. One thing here I would like to mention, it applies to any stage, is forgiveness. Funkar för alla tillstånd. Det är förlåtelse. We are full of judgment in the church. Vi är full av dömande. I have been guilty of that myself. Jag var skyldig till det jag själv. I've been quite quick to judge. Väldigt snabb för att döma. But when you do that, när du gör det, it will hinder your spiritual growth. Det kommer hindra din andliga tillväxt. Because your forgiveness to others, din förlåtelse till andra, is basis for you receiving the forgiveness for yourself. Alltså basen för att ta emot förlåtelsen till dig själv. If you hold the forgiveness from others, håller du bort förlåtelsen från andra. Even the scripture says that if you don't forgive, you are not forgiven. It does not mean that säger, om du inte förlåter så är du inte förlåten. It does not mean that God has not taken sin away and you are not forgiven. That's not what it says. Nej, det säger det inte. It says that you will not receive the forgiveness because you have not forgiven. It hinders your mental capacity. Du tar inte emot förlåtelsen om du inte förlåter själv. It puts the stain in your heart. Det håller en fläck i ditt hjärta. Against other people. Som stöter bort andra människor på något sätt. That's probably one of the biggest hindrance of spiritual growth. Det största hindret för andlig tillväxt. Judgment of others. Att döma andra. Even if there happens something like I could name a person that I judged, som jag anklagar, that happened something, he did something wrong. Jag har gjort någonting fel. Then he'd been repenting and han har vedergällt sig. Showing that he's repented and he has made amends his life. Straff, liksom,
And okay, I agree with that, and I receive that's happened. Det är det som har hänt. But what happened there showed the beam in my own eye, which I had to remove i mitt öga som jag måste ta before bort, I could totally be free of that. I den andres öga. You understand what I'm trying to say? It says that Jesus says, take the beam out of your eye. Ta bjälken ur ditt öga. The way you judge, you will be judged. Som du dömer kommer du bli dömd. And I don't think it depend on you are mature. You think you're mature. By the way, it has nothing to do with the spiritual growth and where you are. Andlig tillväxt är hur du är. Has nothing to do with your physical age or how long you've been a believer. Fysiska ålder, hur länge du har varit. There is people who've been 30 years in Christian life and they still in the childish things. Liksom varit kristna i 30 år, de är fortfarande kvar i barnstadiet. barnstadiet. Some people don't want to move on. They are happy to be there. Men nöjda always talk about salvation. I'm saved. Liksom räddning, jag är rädd. My sins are forgiven. That's fine. And that's important. Det är bra, det är viktigt. But don't stay there. Stanna inte där. The idea is to move along. Tanken är att fortsätta framåt. So in John 3:5, Johannes 3, we need to be born of the Spirit. Ska bli not water alone. I anden. And that actually means det betyder verkligen. Some people may translate that you need to be water baptized to be saved. Det måste liksom bli vattendöpt för att bli räddad. Jag har hört det. That's not true. I can categorically say it's not true. Kategoriskt. Base of salvation is you accepting Jesus Christ as your Lord and Savior. För räddning är att acceptera Jesus som räddare. The water baptism, as Jesus says, you are not saved by water alone. Ordet dop, han säger du är inte räddad med vatten eller något. Baptized in the Spirit, and it's a spiritual baptism when we become. Andlig dop. We receive the Christus in us. Till att ta emot Kristus i oss. The water, born of water, is when the mother carries the baby out with the water. Det är liksom när mamman förlöser barnet som kommer ut då. The water baptism is the outward manifestation to congregation and the believers. För troende. That you are believer and you have accepted Jesus Christ as your Lord. Jesus Kristus. So I'm not saying don't get water baptized. Yes, please do. But it's not based for your salvation is not denied if you don't. Räddning är liksom inte nekad om du inte gör det. Otherwise there's probably a lot of problems in Africa for some people. Liksom en massa problem i Afrika då nu. The water is the worth of gold there. So vattnet är liksom kallt där. As we are on this stage, vi är på detta tillstånd. And we move och vi går framåt to a maturity, till ett moget tillstånd. Let's go the spiritual parents. Alltså det andliga föräldraskap. Förälder, ja. Andlig förälder. Our understanding vår förståelse grows. Den ökar. And you remember what it was saying Hebrew 5, so that we understand the wrong, we can discern from right from wrong and wrong liksom from right. Vi får en moral att vi kan skilja på rätt och fel. We are settled in our salvation. Vi förankrar oss i våran räddning. The different doctrines we olika learn. Läror lär vi oss. And so forth. There is a one hit word at the moment, which is mer slagord för tillfället. Very hip. It's called deconstructing your faith. Alltså att bryta ner din tro. Some people are trying to deconstruct their faith that they are not even settled it yet. Nedbrytbara, de är liksom inte förankrat sig där än. There's nothing to deconstruct. Finns inget att bryta ner. More correct would be that when we are progressing through this spiritual growth phase, gå framåt och we learn to disregard and regard those things that are important to us. Liksom för att ta avstånd från det som är bra och ta till oss det som är bra då. Here, in this child stage, we should not start teaching people about
about all the things about devil and how barntillstånd ska vi inte lära om djävulen end times och sista tiden. And think about the positive Nelly. Tänk på den positiva Nelly. Nelly who becomes a Christian. He's a positive person. He's happy go. I mean, so positive, right? Så positiv. Becomes a Christian. He goes to the Bible course. Och till en bibelklass. About the end times. Om sluttiden. And the teacher tells him, you know, there's soon we have all the signs here. We have lockdowns. We have vaccines. So this virus is going to kill everybody. Look, it's going to be end times. Det måste vara sluttiden. God is going to send the wrath. Vi ska sitta ilska. Everything's gonna burn and explode. Allt ska brinna. There's a nuclear war. Ett kärnvapenkrig. Positive Nelly that becomes depressed Nelly. Positiva Nelly blir deprimerade Nelly. Because these things being taught that are not important. De är inte viktiga. At this stage. På detta tillstånd. And then when we are in a youth phase and study those things, we find that there is another doctrines about, for example, about rapture. Then everybody's going up, rest is down. Oh, sorry, not everybody. The believers are going down, up, down. Upp och ner. So we find out that there's some other possibilities. Vi kommer fram till att det finns andra möjligheter. Maybe there's some difficulties in translation. Alltså några svårigheter med översättning. And so forth. I mean, it's important that we give the people the right nutrition at the right time. Det är viktigt att vi ger rätt näring vid rätt tillfälle. You can kill a person. Du kan döda en person. You can kill the child with the wrong nutrition. Du kan döda barnet med fel näring. There has been cases like that. Finns fall med detta. Parents have been feeding a vegan nutrition to a baby who dies and de har gett en vegan med mat då, som blir anklagade för mord och veganvård. So baby gets nutrition. Barnet får näring som är fel och dör. It's important that we get the right. Det är viktigt att vi får rätt näring. So what is the idea of all of this? The humanity. Vad är hela poängen med allt detta? Mänskligheten och our spiritual growth. Vårt andliga tillväxt. Relationship to God. Relationen till Gud. God is good father. Gud är en god fader. Who wants all the best for us. Som vill allra det bästa för oss. He is our father. Han är våran pappa. Not some distant figure out there who is waiting just the next time send the wrath on us. When we call somebody an idiot. Kallas för någon idiot. In the traffic and give a couple of signs. He's a good father. Han är en god fader. So here we are settled our faith. Här rotfäster vi oss. And we are settled of the different teachings that we come and go. We change. Olika läror vi går och kan ändras. God does not change. Gud förändras inte. Our understanding of God changes. Vår förståelse av Gud förändras. Progressive. And framgångsrikt framåt. We will not grow. Vi växer inte more than we have transformed our mind. Än vad vi har förändrat vårt sinne, så kan vi inte växa mer framåt. Our spiritual growth Vår andliga tillväxt är linear, probably with the transforming our mind. Hur vi liksom förändrar vårt sinne. You cannot exceed. Du kan inte gå framåt. Your spiritual growth. Din andliga tillväxt. From the level that you have. Från en nivå som du inte har. Your mind to. Kan ju inte förändra ditt sinne. It's not happening. Det har inte hänt. So one thing I want like to mention here that en sak jag vill nämna här. The temple was in the old covenant, the sacrifices. Templet i det gamla outer court, inner court, and the holiest holy, a holiest place. Men det heligaste heliga plats. Jesus became a temple. Jesus blev ett tempel. That is the shadow what we are receiving through Jesus. Skuggan liksom vad vi får genom Jesus. Att vi temple. blir templet, ett levande tempel. Our bodies are the living sacrifice. Våra kroppar är ett levande offer. Of the temple. Som liksom kommer utifrån templet. Our mind is the inner court of the temple. Det är så innergården i templet. We transform, we förvandlas.
transform our mind. Vi ändrar vårt sinne. And our spirit Våran ande is the holiest, the holy. är det heligaste heliga. And that is being transformed as well. Det överförs lika så. So our relationship grows deeper here Vår as we relation grow går djupare när vi växer and increases in width. och ökar. We don't know the width or the depth Vi vet inte bredden och of djupet. the love of God. på And the nivån. whole idea Hela is idén- when Jesus says Jesus säger, you are more than friends. du You är are mer än not vänner. anymore servants. Du är inte längre tjänare. You are my friends. Du är mina vänner. He's talking about agape, unconditional love. Agape. Love of Christ Älska Kristus. as in Ephesians 2:7 it says, in ages to come Efesien 2:7. he might show the exceeding riches of his grace in his kindness Ska visa ökandet av nåden toward us in Christ Jesus. mot oss genom Jesus Kristus. Now, the discovery, study and settle phase. Upptäckten kommer i andra fas. Discovery, Upptäckt. study, Upptäcktsstudie. settle. Rotfäst. So you settle what you have learned, one stage to another, and it goes back. And it's a rotating circle that we go back and forward. We discover, we study, we settle. We discover, study and settle. Now, I think that I leave it there. Jag tänker att jag lämnar det så. And we can talk about a little bit. I talk about a little bit about up and coming goals that we have with the Better Covenant Network. Om bättre förbundsnätverk, Better Covenant Network. Sorry. Ursäkta mig. The Better Covenant Network, the idea of that is that Bättre förbundsnätverket. maybe building up small groups. Kanske bygga upp små grupper. Like Doris has and Som Doris har. Lindis has. Lindis. I think it was Lindis. Have a group. Har en grupp. And this little group Den lilla gruppen grows and develops. växer och utvecklas. And there comes another little group. En annan Grows and liten grupp develops. som växer och utvecklas. And we can meet Vi kan träffas at times, vid tillfällen like, for example here, som till exempel här. and grow more. Och växa ännu mer. There will come another time when en there's annan a tid. lockdowns and they try to do När det är avstängningar, different things to us försöker that we can olika meet. saker We som can't meet, vi inte kan träffas. but it's important that Det är viktigt we are connected att vi är sammanlänkade. and we know Att vi each other vet. where we are and we connect each other. Att vi vet vad vi är så vi är anslutna till varandra. The last 3 years has been De 3 senaste åren probably a very difficult time har for varit some. väldigt svåra tider för några. A lot of churches died. Många kyrkor dog. A lot of people lost faith, Många människor förlorade tron. depression, so Depressioner. forth and so forth. Och så vidare. Och så vidare. So we need to guard ourselves Vi måste and skydda develop oss a själva. system or something that we Utveckla don't systemet. fall into that. And Så vi inte faller i det. a couple of years ago we started år Better sedan. Covenant Network, Då gjorde vi bättre förbundsnätverk. Better but then Covenant. came the corona Men sen kom corona. and it stopped, development Och det stopped, stannade liksom all the utvecklingen. plans stopped. All plantering Now we're slutade. taking up it again. Tar vi upp det igen. And we are about to launch the Bible Institute where you can go and study these things. Vi går liksom till In Bibelsinstitutet. depth. Man kan studera det här på I just want djupet. to give you somehow some overview. Kan liksom ge någon what's slags in there. översikt vad som finns där. There is 6-8 hours of teaching, 6-8 timmars undervisning. and I know it's just a little bit of thing here.
Det är en liten del av detta här. The four, the last thing I want to mention about the four spiritual diseases that fyra andliga sjukdomarna då. That Martin talks about in his book. Som Martin pratar om i sin bok. Of on Eyes Wide Open. Med vidöppna ögon då. So there is a literalism, which trying to take the Bible literally, and by using that word you mean that you are better Christian than you. I take Bible du är bättre kristen än de andra och så. No, you don't. Är du inte? Dangerous. Det är farligt. Literalism leads to legalism. In this stage, legalism, you don't believe anymore that you are saved. You are forgiven. You can't do anything about that. You are forgiven. You think that by doing some outward disciplines or outward practices that you can earn more or become more Christian or you can be more saved. Mer räddad. Or safeguard yourself that you don't be unsaved. Det Gud räddar dig så att du är liksom oräddad. If you are saved. Om du är räddad här. I don't know how you can get unsaved. Jag vet inte hur du kan bli oräddad. Jesus says that nobody can snatch you away from my. Ingen kan rycka dig ifrån mig. And besides, legalism here leads to dualism. Det leder till dualismen. I know my clock is ringing in my hand. Min klocka ringer. And says stop. You are done. Stanna, du är färdig. But I need to literalism leads to legalism leads to dualism. Bokstavstroende leder till dualism is you have good and evil. Du har gott och ont. When you look like crazy in the morning, you look at the eye, you think it's a bloody devil of the hairbrush devil. Everything is a devil or the demon or something, and we need to fight the demons. Bekämpa demonen. Yeah. Devil is out there. He is in us right now. He's been thrown there. Jesus already done that for us. Jesus har redan gjort det. We don't need to go march on Saturday morning on the street and have a sign that devil, we killed the devil. It's already been destroyed. Han är redan at some stage, några tillstånd. Sometime he's been released, but han blir frisläppt, men det är inte ännu. It's been defeated. Han är besegrad. You can't do anything about the devil. Kan inte göra något åt djävulen. Or if you can, you are some special Christian. Några speciella kristna. But dualism leads to futurism. And dualism leder till futurismen. I mentioned the futurism before. And this is the positive Nelly becomes negative depressed Nelly because he's learning all about the end times and how the world is going to be burned and destroyed. And I just wanted to become Christian. Jag ska bli kristen. And now I'm going to go through hell on earth 7 years of some things and being raptured. I don't like that. I love my life. Jag älskar mitt liv. I don't want to be raptured. Jag vill inte bli uppryckt. I love my children. Jag älskar I want to see them to grow up. Jag vill se dem växa upp. The world is wonderful. Världen är underbar. All the things that God created so beautiful. Sakerna som Gud skapade är så vackra. Why would he want to destroy it? Doesn't make any sense to me. If you have seen the snowflake, how beautifully symmetric, beautiful. Har du sett snöflingan, vilken fin symmetri den har och så. Only God can do that. Bara Gud kan göra det. I was in the futurist camp at some stage. And I never could accept it in my heart. Jag kunde aldrig acceptera det i mitt hjärta. And when that happens to you, men det händer till dig, that you learn a doctrine, när du lät en lära, that makes your it usually happens in the transition period where det kommer oftast i övergångsperioder då med andlig there is this chaos of thoughts and doctrines. Massa kaos av tankar och så. And you try to
locate things in your mind. Du försöker and the återhitta doctrines. grejer i ditt sinne och i lärorna. And there is a scientific vetenskaplig word for that. I'm not going into that. But that chaos det kaoset. Is healthy. Because you get rid of the unhealthy thing, hopefully, med det ohälsosamma. and you restructure your thoughts with the new healthy thing, dina tankar med det nya hälsosamma which leads you then to a better thing. But that chaos is typical on the transition period, typiskt i as it is in a humanity. Precis som i mänskligheten. So that's it, my friends. Mina vänner. Okay. That's it. Yeah, thank you. I'm just... Nej, jag kan prata svenska nu. Är Gud god? Fortfarande? Ja, annars har han misslyckats totalt. Jag bara vill att vi tar ju ingen ersättning för någonting här under den här helgen. Är det så att vi skulle vilja bidra någonting, jag pratade med Aki innan, så skulle han gärna i så fall se att vi, om vi känner för att lägga en slant till BCN, alltså Better Covenant Network, som faktiskt har ett svenskt Swish-nummer. Och det är 123 som alla bolag alltid börjar med. 135 98 01. Och bara för så att ni vet så är både jag, Aki och Karin med i styrelsen för BCN. Ja. Så att vi tror mycket på den här idén att kunna kostnadsfritt tillgodose människor med sund undervisning. För det finns sund undervisning som verkligen är uppbygglig, och det är det vi vill att människor ska få del av. Så att, känner ni för det så välkommen. Nu ska vi äta sånt som inte de känner till. Piroger. Det kommer pirogmästaren.